Sådär, fixat det. Det gick som ett kick. Aldrig som en vanlig bilhandlare. Däcket lossna. Tjena, jag vill presentera er för mitt zoo där ni kan till exempel titta på fiskarna och kolla på krokodiler till exempel. Eller kanske kan ni köpa glass till exempel. Eller så kan ni kanske... Ah, glass! Välkomna.